I min kyl hittar man alltid lite sånt här. Fet turkisk yoghurt eller rysk yoghurt, sån här naturell, som är grym att ha till frukost när man gör härliga dressingar eller såser. Och inte minst att göra snabba, enkla desserter på. Och det ska jag göra nu. Rostade pistagenötter. Så vi ska hacka grovt tillsammans med mandlar. De mandlarna som vi rostade förut till själva kycklinggrytan. Där. Ska vi bara hacka upp det här grovt. Blanda ner hälften i yoghurten tillsammans med rivet citronskal. Och lite florsocker. För att söta upp den här yoghurten lite så kommer jag i florsocker. Men tänk på att inte ha för mycket, för sen kommer jag ringla honung över också. Så det kommer bli tillräckligt med sött där också. Då blir det bara några matskedar. Så, nu ska vi ta och mottla ett litet kardemummasmul. Jag har helt kardemumma. Så kommer mottla och sen blanda med strösocker. Ska vi toppa yoghurten med det? Det är supergott. Bra grej att ha hemma stående färdig i en burk sedan när man ska göra desserter. För jag tycker det kan lyfta det mesta. Det är superhärligt. Kardemumma tycker jag är oslagbart just i dessertsammanhang. Jag tycker det är så otroligt gott i alla de här pajerna som vi kommer in i nu, pajsäsongen. Men det är lite kul vilka kulturkrockar det kan bli när man bjuder på kardemumma i söta sammanhang. Till exempel jag har en kompis från Australien som heter Jimmy. Han tycker det är helt vidrigt med kardemumma i söta grejer. För honom så är det bara synonymt med typ så här indiska grytor. Så att det blev lite så här awkward när jag skulle bjuda hans mamma och pappa på en äppelpaj med kardemumma en gång. Och de undrar lite så här, äter man indiskt som dessert i Sverige? Så att någonting som kan vara så självklart för oss kan bli väldigt märkligt över gränserna. Så där, strösslet är färdigt och nu är det dags att lägga upp. Det doftar så otroligt gott med honungen och nötterna, måste smaka. Mm. Just det här kardemummaströsslet sätter verkligen pricken över i på den här kalasnabba yoghurtdesserten som ni bara måste prova. Nötter, citron och florsocker i yoghurten. Och sen nötter, kardemummaströssel och honung på toppen. Och köp nu en riktigt god honung, gärna nyslungen där finns. Mm!